Stanna kvar nu precis där du är, för om bara ett par ögonblick vankas premiären av Top Chef här i TV8. Jag hinner precis puffa för morgondagens Million Dollar Listing 9:00 innan det är reklam. Och sen är det dags. Programmet presenteras av Elskling.se. Tjänsten där du jämför elpriser och byter elavtal. We don't take unnecessary risks. Are you kidding me? Because yesterday I jumped on a speeding train and took out a psychopath before breakfast. När förutsättningarna ändras. I am your father. Sätts reglerna ur spel. Stand them down and we have to send them home. He cannot work this case. He is this case. Is he your father? We're about to find out. Or do I try? NCIS Los Angeles, torsdag 21:00 på TV3. En aspirerande restaurangägare med förkärlek för Skandinavien. I love Scandinavia, love Scandinavian food. That's something that's a bit different. Men räcker det med passion? I think we should get the calculator out today. I'm rubbish at that type of thing. För att få affärerna att blomstra. Oh, look at this. This is all mine and isn't it gorgeous? The Restaurant Man, måndag 21:00 på TV8. Idag kör vi med Alas familjefavoriter, milda och goda. Är ni redo? Ja. Då kör vi! Ja! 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 Vi kör igen, va? Pappa, såna är inte reglerna, det vet du. Okej. Prova Arlas familjefavoriter, milda och goda. Nu finns de även som färdigskivade. Förvänta dig mer av Thailand. Boka vinterns semester på fritidsresor.se. I systerkanalen TV3 visar man Navy CIS från och med nu. Här i TV8 rullar vi ut röda mattan och välkomnar 29 nya stjärnkockar att tävla om mästartiteln i premiären av Top Chef.